bollen tekning av Visby-Roma som kan bygga upp anfallet. Kommer man i mitten med fart? Kan man komma till avslut också? Ja, det gör man en gång, två gånger. Pucken bakom mål. Ja, bygga upp nytt anfall här. Kommer... Ja, kommer riktigt långt. Kanonläge. Får Visby börja om. Kommer man genom mittzonen här? Kan man komma till avslut? Ja då, pucken rätt ut. Kommer här. Missat skott. Men pucken är där, dansar framför Bengtsson. Men var kontroll på den där? Ja, till slut. Adam Bengtsson. Fin, jobbar för Tranås. Stark lämnar över till Erik Gustafsson. Försöker hitta tillbaka till Schelin som drar till på volley. Robin Johansson. Backen lägger bara ner den. Schelin, här finns Jigman. Ja, stökig situation framför mål och då brakar det loss. Riktigt bra där. Kliver in framför kassen. Det blir farligt. 5 mot 3, 13 sekunder kvar. Pucken så här ut ur solen, men den hålls kvar av Jim Jansson. Han går på skott igen och pucken stannar. Ja, pucken kvar. Man naglar fast puckarna vid sargen. Nu gäller det för Translaget att få till något där. Det var för dåligt 5 mot 3. Var det mål? Det kommer eftermiddagens första mål. Ja. Det är Sebastian Ottosson som lägger in pucken framför mål. Får vi en styrning också? Ja, det såg ut som att det var en touch. Ja, men det är, lägg puckar på mål. Härligt. Äntligen. Då blir det farligt då. Man träffar avståndet till Sarri. Men jag tycker att den var okej och även var beredd på det. Kolla vilka chanser och jag är så imponerad av det där. Dock ingen utdelning den här gången. Brancaglion ner och hämtar puck. In till Ottosson som försöker spela över till Tranåsspelare och skjuter över. Kanonläge efter 18 år. Av period 1 kommer det komma sista avslut från Visby. 5 sekunder kvar där. Nu måste det komma avslut. Det kommer där utsidan. Ja, Tobias Josefsson är det som är med oss där nere. 1-0 efter första perioden, Tobias, och du fick sätta dit klubban igen. Ja, det blev... Jag snuddade när jag styrde den, så ändrade jag riktning lite, men bara skott och Otto och jag var där framme så gick det ner. Det brukar vara lite av ditt signum. Du brukar stå där framför och styrt in en hel del puckar. Ja, det är lätt att göra då. Vad säger du annars om den första perioden? Ni har med er 1-0 in här, men jag tycker inte att man riktigt känner igen Tranås med ert aggressiva spel. Kommer inte riktigt upp där? Nej, det tycker jag med. Vi kan höja oss mycket mer, känns det som. Vi gillar dem lite för mycket tid, tycker jag med. Och de smäller på bra, men det kan vi samtidigt göra också. Det kan vi förbättra. Vad vill du annars ändra på inför fortsättningen här andra perioden? Nej, men att vi blir mer tuffare och rejälare. Gå in på mål och ja, göra det enkla med. Tack för att du stannat helt med oss. Tack. Istället för 2-0, så jag menar att det är mycket små marginaler som kan vända match. Kanonläge där för Visby som har kvar pressen, skott. Ja, man har lite tur i Tranås som lyckas. Och sen spelar man den pucken på Visby-klubba och då går det fort i omställningarna, det har vi sett. Där kommer kanonläge och där kommer också 1-1. Mål ifrån Visby efter 5:41 av den andra perioden. Och var det inte Oskar Lundberg? Riktigt snyggt, riktigt, riktigt snyggt. Enkelt, effektivt. Ska vinna pucken i det här läget. Tranås. Lite mer press. Ja, men... Och det är mål! Det är mål! Efter 7:58, 1-2 till Visby. Och ja, vad hände där då? Ja, det lönas för att skjuta. Och... det... Ja, inte börjat bra den andra perioden. Återigen, förlänga säsongen. Trots att bara ett skott ifrån så har man 2-2. Mycket hockey kvar har vi när nytt skott kommer från Visbybacken. Studsande puck fram. Kommer Ottosson. Lägger in den i mitten till Schelin var tanken.
Delin dumpar ner där. Studsande puck. Här kommer bra läge för Tranås. Amina, ny teckning. Adam Johansson går omkull. Får Åkerman städa upp. Bremer. Erdogan avslutar. Returen. Filip Pettersson. Sammy Gustafsson. Jimmy Jansson jagar. Tranås. Nu spelar man bättre i Tranåslaget, men bättre driv, men nu gäller det att hålla tätt bakåt med. Ja, då kommer också ett läge för Visby direkt. Tosson, Schelin lägger in den för... det är så nära! Ottosson jobbar riktigt bra med Schelin och Erik Gustafsson. Styrning ifrån skottläge, ner igen. Schelin. Till Jansson, in i mitten mot Filip Pettersson som försöker sätta klubban till den där. Jimmy Jansson skjuter utanför. Kaptenen Sebastian Ottosson, två mål av Visby den andra perioden, 1-2 tillbakatryckta, och just nu är säsongen över. Ja, men det är en period kvar, vi måste se det så. Det är två skott av ledningen, så det är mycket kvar att spela. Vad säger du annars om den andra perioden? Lite mer Visby, men ni kommer tillbaka också stundtals och har riktigt bra tryck. Ja, jag tycker vi börjar rätt bra ändå. Mycket fart, får några farliga lägen där. Sen jobbar de sig in i matchen och förbi, tycker jag. De tar över spelet och de blir farliga när de kommer i sina vändningar. De är snabba där. Sen efter tvåan så tycker jag ändå vi, efter deras andra mål då, får vi bra tryck på deras backar. Vi vinner fast pucken och skapa långa anfall på dem. Det är bara pucken som ska in i mål nu med. Den lilla detaljen, ni har 20 minuter på er. Vill du ändra på någonting inför den tredje, eller är det bara att tugga på? Nej, men det är lite som vi är ute nu. Vi måste bli lite noggranna bara. Lite rakare spelet. Trycka lite mer på kassen så kommer puckarna till in slut. Så hoppas vi på det, Sebastian. Tack för att du stannade till. Tack. Under kontroll. Det börjar precis som det ser ut i tredje perioden i Visby faktiskt. Och där kommer ett skott i överliggaren. Kling satt oss av. Erik Gustafsson tillbaka. Erik fram till Schelin. Gustafsson, vilket anfall! Riktigt bra anfall, men träffa mål! Nu blir det livsfarligt åt andra hållet istället. Misstänkt offside-situation, ingen åtgärd från domaren. Pucken dansar i mål! Ja. Det där var ju precis vad vi inte ville se, sett med Tranås ögon. Ett kanonläge för Tranås, vändning av spelet och en puck som... Ja, man, återigen, man slänger in pucken på mål och han har varit produktiv, men haft lite svårt idag att träffa målet. Johan Eriksson, Jansson, nej förlåt mig, det var ju Ottosson. Och stanna på täckande Visby-spelare. Bremer då, skjuter utanför. Ja. Bremer igen, skjuter. Gustafsson är... Och gör han in med pucken till Josefsson som går på avslut. 5 sekunder kvar, Tranås power play. Och pucken utanför, avslutet ifrån spelat av den tredje perioden. Tranås åter fullt lag då. När Visby sätter spiken i kistan till 1-4 efter 18 och 10. Ja, tyvärr där som sagt, man gör mål på chanserna. Och i Visby där står målvakten på huvud. Kommer att gå vidare och Tranås säsong är över. Och här kommer ett nytt läge igen. Givetvis vild glädje i Visby. Båset med, och vilken räddning ifrån Adam Bengt. Tränare Fredrik Mälberg med oss direkt så här efter matchen. Ja, Fredrik, dina spontana känslor och tankar just nu? Ja, men det är klart att det är tomt, men någonstans så... Det är tufft här, alltså de spelar ett spel som inte riktigt är, alltså vi måste vara noga hela tiden. Jag tycker idag får de maximal utdelning också, det kastar in puckar på mål, allting går in. Jag tycker vi gör en bättre match hemma än borta, men vi får jobba hårt för våra kassar och de får i princip gratis mål. Så att det, då är det tufft, för att de är duktiga på att stänga till, de är vuxna och bra framför kassarna och
De bjuder inte på så jävla mycket och de har en riktigt, riktigt bra målvakt. Så där måste man verkligen in och pressa, och det tycker jag. Han får se puckarna, vi skapar bra chanser. Men som sagt, vi får jobba hårt för våra och de får sina ganska lätt. Så att det, då är det tufft. Tranås har varit under hela den här säsongen ett väldigt spelförande lag med aggressivitet. Man möter lag som spelar lite på känsla och ställer upp och grötar lite, så har man känns som att man har svårt mot sådana lag som vill förstöra spelet. Känner du likadant? Ja, det är det kanske, men samtidigt så är det ju så att någonstans så vi försöker ju spela, vi försöker utveckla våra lag och våra spelare. Det är ändå division 1 nivå och vi försöker liksom någonstans hela tiden bli utvecklas och bli bättre med puck och även utan puck. Och vår svaghet kanske är det de är bra på, så att det är väl där som det skiljer lite grann. De är lite mer vuxna i de här avgörande lägena. Över. Säsongen är ju alltså tyvärr över, och jag vet att det är svårt just nu, men om du vill lite snabbt bara sammanfatta den här säsongen, hur låter det då? Jag tycker ändå någonstans att vi har väl gjort det ganska okej. Okay. Vi kommer tvåa i Allettan. Jag tycker vi tar oss ganska smärtfritt till Allettan. Vi gör det bra mot Skövde i playoff, och med lite mer, kanske som sagt, lite mer muskler i de här avgörande lägena här, så hade vi kanske kunnat knipa den här med. Men allt som allt, förlorar man på två raka av tre, så då är de lite starkare än vad vi är. Men som sagt, playoff två är väl en... jag kan inte säga så mycket. Jag känner mig helt tom just nu, så jag vet inte. Nej. Vi ska inte hålla dig längre, Fredrik. Vi säger tack så mycket för den här säsongen. Ja, tack. Säger alltså huvudtränare Fredrik Mälberg efter urtåget, och säsongen är över.